Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Glimt Sport besökte IF Göta som nu efter att restriktionerna har lyfts kan se fram emot en säsong med mycket tävlingar och arrangemang. Dessutom så ska de flytta ut ur Våxnäshallen som är byggd 1987 och in i nya arenor på Sannafältet under året. Nytt år och nya insatser. Ja, men äntligen får man säga. Förhoppningsvis ett nytt, lite normalt år också. Så att, ja, nu känns det med tillförsikt på våren och inomhussäsongen också i första hand. Mm. Det var en säsong förra året också faktiskt. Sammanfatta den. Ja, men det har väl varit en tung period för alla under pandemin och för våran del så kände man ju en stor kreativitet inledningsvis. Man ville förändra, man ville göra grejer, hålla saker och ting igång. Sen tryckte kreativiteten och nu sista biten har det mer varit att ta sig igenom det här på ett rimligt sätt. Det känns lite tungt bitvis faktiskt måste vi säga och det tror alla aktiva har känt också. Men nu vänder det imorgon och sen så ska vi vara på gång igen. Ja, det är ju mycket som händer det här året också. Perfekt att det försvinner nu då och... Lite nya arenor, berätta lite hur du ser på det där. Ja, men precis. Historiskt år. Alltså, vi ska stänga Tingvalla. Vi ska lämna den här fantastiska träningshallen till förmån för de nya anläggningarna. Så det blir ju historiskt sett för föreningen och väldigt kul för våra tränare och aktiva. Vi har ju nästan 100 ideella ledare igång och det känns kul för dem att få flytta in i nya lokaler, nya ställen som innebär mer möjligheter och att vi kan ta emot ännu fler i vår verksamhet då. De här väggarna inne kunde tala, det har hänt mycket här inne. Absolut, och därför kändes det lite kul ändå att vi kunde avsluta med ett Götas ungdomsspel med 6 stycken halvrekord här för någon vecka sedan. Och det kändes värdigt på något sätt även om vi hoppas på en större avslutning, lite mer publik och så. Men så är det, den här hallen har gjort mycket gott för många, inte bara friidrotten utan alla idrotter som har kört fysträning och gymnastik och cheerleading och så. Så att en väldigt stor aktivitet här varje kväll. Ni har ju elit och sen så har ni ju bredden. Ni försöker hjälpa folk att röra på sig lite och gjort det i hur många år som helst. Om vi tittar på elitkillarna och tjejerna, vad tänker du där? Ja, men det känns bra. Framförallt på tjejsidan är vi jättestarka just nu och där matchar vi verkligen de allra bästa i landet. Vi hade ett jättebra lag sen fjolåret där vi slog Stockholmsföreningarna och matchade upp med Ullevi och Malmö och där är vi riktigt på gång. På killsidan har vi lite mer att önska fortfarande även om vi har jättebra toppar och några riktigt starka talanger även där då. Så att det ska bli en spännande sommar och en spännande framtid för friidrotten i Karlstad också. Jag tror att de här nya arenorna kommer vara ett fönster verkligen för att dra hit ännu mer folk. Förra sommaren var ju dåligt med idrott och se, men det var ju mycket friidrott ändå, mycket Grand Prix och det var det ena med det andra och mycket Göta som man fick se också. Ja, men absolut. Sverige är ju riktigt på gång på elitnivå nu om man pratar friidrott och där är det kul att våra aktiva också visar sig i mästerskap och landslag på både junior- och seniornivå. Då. Så att, det är jättekul. Friidrotten har ju ändå varit under pandemin haft tur att kunna genomföra framförallt elit- och seniortävling på ett smittsäkert sätt. Så det har ju varit bra för de aktiva. Det har varit tuffare för några junioråldrar och ungdomsåldrar som till och med har haft inställd träning vid vissa perioder. Så att det känns kul nu att det öppnar upp och vi kan köra med full kraft in i de nya anläggningarna. Det blir bra. Mm, och så finns det ju sådana här som Daniel Ståhl och Duplantis och med flera här nu då som lyfter det här lite grann. Och nu ska ni, har ni Sveriges snabbaste man här fortfarande i den här stan. Och vad har ni mer? Vad väntar du av honom och väntar du av de andra? Nej, men vi har många spännande aktiva. Vi har ju ett gäng här nu med Lova Perman och det gänget som tränas av Jonas Asplund som är jätteduktiga på sprint och långsprint. Vi har många duktiga hoppare fortsatt i stan så att det känns bra inför framtiden och vi kommer fortsätta på tjejsidan redan i år och matcha de stora föreningarna och vi ska vara landets bästa förening utanför storstäderna har vi sagt. Nu när ni är på väg att stänga den här hallen och så kan ni stänga Tingvalla under sommaren också. Ja, precis. Karlstad Grand Prix i sommar. Inte satt exakt datum ännu, men där planerar vi att stänga den med lite fest i alla fall. Och sen blir det väl ett ungdomsspel också på gamla Tingvalla innan vi kliver på den nya arenan framåt hösten här då. Jag pratade med dig för någon dag sedan. Du pratade både ett EM och ett VM ute här och ni har ju några här som kan vara med där. Ja, absolut. Vi hoppas få med några till EM åtminstone. Men också hade varit kul med någon på VM där Henrik bland annat har den chansen och möjligheten. Då. Eliten tänker man på, men sen så är det bredden också. Då. Mm.
bredden här? Vad tänker du? Ja, men vi är starka nu på ungdomssidan och många som provar friidrott, vilket vi tycker är jättekul, och där kommer vi öppna upp för ännu fler. Vi kommer också bredda verksamheten under våren och året nu i och med de nya anläggningarna, så erbjuda lite nya grepp på verksamheter för att få fler medlemmar i föreningen. Vi har ett mål att dubbla antal medlemmar fram till 2026, och det ska vi börja jobba med nu på allvar. Och så är det lite motionsloppen kommer tillbaka här också. Ja. Ni kan börja och få folk att röra sig igen. Ja, men definitivt. Det har ju alla sett fram emot, att få göra den här motionsloppen på riktigt igen och samlas och springa tillsammans och få den här powern in när flera tusen människor står och får ett startskott. Liksom. Det märker vi att många har längtat efter. Man har ju kunnat kört med virtuella lopp och det har funkat, men det är inte alls samma sak som att samlas och få se folkfesten i stan och på olika sätt. Ja, tugget runt. Ja, men precis, va, och få igång också på arbetsplatserna igen, i lunchrummet, fikarummet, få igång snacket om motion och fysiskt välbefinnande. Det är viktigt. Det är många som skaffar hundra grejer nu under den här perioden, men precis. Nu finns det alternativ. Ja, men definitivt. Nu laddar vi för en riktigt bra ordinarie säsong igen, tillbaka till 2019, och få till alla motionslopp på ett bra sätt. Och förhoppningsvis kan vi sätta igång många tusen även i år. Då. Ja, Lova Perman, vi är i februari här och den här hallen här är på väg att stänga. Hur är läget? Det är jättespännande, såklart. Det är mycket nytt som kommer hända och jag tror det kommer bli hur bra som helst. Jag fick precis reda på av Johan här att du har något banrekord här inne i hallen. Ja, det var jättekul. Vi körde en tävling för en vecka sedan och det var väl kanske lite sista chansen att få ett hallrekord. Och så gick det. Det var kul. I en 35 år gammal hall. Ja. Det är ju faktiskt lite mäktigt. Mm. Vad säger du annars om förra säsongen här då? Jo, men jag är nöjd. Jag känner att jag har utvecklats och tagit lite nya steg, men att det fortfarande finns mycket att jobba på för nästa säsong. Och jag vet, jag pratade ju med dig före förra säsongen och då nämnde du 400, det här ska jag satsa på. Men sen så ser jag det på tv, olika, du springer stafetter och allting. Ja, jo, men det blir lite olika saker. Jag tror ju att jag kommer bli en 800 meters löp i framtiden, så jag tar steg för steg mot att vara en medeldistans istället. Då har jag känt på seniorerna på riktigt allvar. Vad tänker du där? Jo, men det är häftigt. Det är ju verkligen någon sån här, ja, men en bild man hade framför sig när man var liten, att någon gång ska jag vara en senior henne och tävla på riktigt och jag kunde vara med och utmana, och nu känns det som att jag börjar komma dit. Men en liten bit av inomhussäsongen kvar här också. Satsar du på SM? Ja, nu först så är det Nordenkampen på söndag. Sen så är det SM och så JSM i Skellefteå. Så. SM, vilken distans blir det? Och JSM, vilken distans det är? På JSM kommer jag springa 400 meter. Men på SM lutar det åt 800. Annars då, hur har träningen gått? Har den fungerat bra? Den har funkat hur bra som helst. Vi är ett gäng som tränar ihop tillsammans med Jonas Asplund. Och, alltså, vi funkar så bra tillsammans och vi lyfter varje pass. Och, alltså, den här säsongen, det har varit bästa säsongen någonsin för den här träningsgruppen. Vi har verkligen tagit steg framåt allihop. Men du fick tävla så mycket som du fick göra i somras. Det måste ju kännas bra i ryggen när du går in i en ny säsong. Ja, men det gör det ju. Det är skönt att ha de tiderna med sig och att man vet vad man kan, och det ger extra motivation inför det som kommer. Vad sätter du för mål inför sommaren här då? Inför sommaren så vill jag testa vart jag ligger på 800. Det finns ett junior-VM i Colombia som jag verkligen hoppas på. Så det är väl kanske höjdpunkten på sommaren. Men sen så är det SM och JSM och sånt där som också ska gå fort, hoppas jag. Ja, JSM där, då är du sugen på medalj? Ja, det är klart. Det hade varit jättekul. Vad tänker du om konkurrensen då? Vad långt fram är du själv, tycker du, så långt? Jag tror inte jag ligger med okej. Sen så är det alltid svårt när man väl på plats och loppen ser så olika ut. Så, men vi får se. Så är du ung, så du har gått om tid på dig. Ja, precis. Jag har ju det. Och ingen idé att stressa, men allt som händer nu är ju bara jättekul. Och jag bara flyter med. Ja, så är det nu sprang i somras. Det syns att du gillar din sport. Ja, verkligen. Alltså, det är ju det roligaste jag vet. Det bästa som finns. Ja, verkligen.
Jag träffar Sveriges snabbaste man, Henrik Larsson, här i Voxnäshallen. Hur är det så här i början av februari? Nej, men det är, allt rullar på bra. Träningen rullar på bra. Inga skadebekymmer som är skönt. Lite refreshing jämfört med de senaste 2 åren för min del. Så, nej, allt rullar på bra. Sprungit på bra i år inom säsongen. Jag sprang ju 6.64 här i hallen då, min senaste tävling då. Så det är ju min näst snabbaste tid någonsin då. Och det är ju fortfarande väldigt tidigt på säsongen, så det är kul. Du började bra förra säsongen också på 60, om jag inte missminner mig. Och, ligger du rätt till med träning eller? Ja, nej, alltså förra året så var det också helt okej, men då var det liksom, redan då hade jag lite bekymmer som sen fortsatte in på året då. Men nu så är förutsättningarna helt klart mycket bättre. Så det är en klar förbättring. Du kände dig inte helt fräsch hela säsongen förra året? Nej, alltså jag hade ju problem med baksidan och så vidare. Ända från alltså vintern in på, ja, men mitten på sommaren så blev det väl okej. Men då har man ju missat ganska mycket träning liksom, utan det var ju, jag kunde ju tävla och så vidare, men det var ju väldigt anpassad träning som jag fick göra. Kunde inte riktigt träna som jag ville. Hur har du lagt upp ett här nu då? Ja, så långt på vintern som vi har kommit här då, för att kanske slippa de skadorna och vässa dig? Ja, nej, men alltså det är ju dels att vi liksom vet ju vad problemet var i förra vintern och i somras då. Så det var mycket prehab, rehab, sådana grejer, stärka upp baksidan främst då, så att den blir slithålig. Och sen även liksom lite upplägg på själva sprintträningen. Vart lite mer stegrande i så här periodiseringen den här säsongen, så att det inte har blivit så mycket på en gång, utan vi har startat igång lite långsammare i träningsmängden då. Och det har ju gett bra resultat. Vad tänker du här? Inomhussäsongen är kul, utomhussäsongen är viktigast, men om vi börjar med inomhussäsongen här då, vad tänker du där? Ja, nej, men det är ju, jag har ett mål. Jag vill ha svensk rekord på 60, 100 och 200. Men jag var ju redan 2019, som var mitt senaste skadefria säsong, så var jag 200 delar ifrån. Så det svenska rekordet är ju 6.58, jag sprang på 6.60. Så rent resultatmässigt så är det ett mål att springa på, ja, men 6.57 minst då. Så nu är det även ett inomhus-VM i år som går, men det går sista veckan i mars. Så vi får se lite, vi ska känna här, jag har ju 2 tävlingar kvar, det kommer vara Nordenkampen och SM. Så får vi ta liksom, dels kvalgränsen är 6.63 och jag sprang ju 64 här inne då, så jag tror jag kommer kvala. Men sen är det lite om man, hur man lägger upp prioriteringen. Alltså det kommer ju vara en hektisk sommar med både EM och VM som är målen då. Så om man kör ett inomhus-VM så står man där i princip i april, och så ska man hinna ha liksom en viloperiod och sen grundträning igen då. Så det kan bli lite tajt in på utomhussäsongen, men det är inget som är bestämt ända, utan vi ska kolla liksom dels om jag har kvalat och hur kroppen känns efter SM liksom. Utomhussäsongen här då, det EM, VM framför det, men sen är det ju sista tävlingen på Tingvalla också, där skulle vara kul. Vad är det sista som vinner 100 meter på Tingvalla? Ja, det är det är faktiskt ett, nu när du säger det, inget jag tänkt på, men det vill jag helt klart göra. Vinna sista 100 metersloppet på Tingvalla. Det vill jag göra, Karlstad GP. Hur lägger du upp det när det gäller EM och VM då? Vad tänker du där? Hur är det med kvalgränser? Kvalgränsen på EM är jag osäker på, men jag vet att till VM så är den 10.05. Men det är ju det här med nya systemet med rankingpoäng och så vidare som man kan komma vidare på. Men jag kände lite så här att jag skulle inte tycka det var jättekul att åka på VM utan att ha sprungit kvalgränsen då. För även om man liksom skulle kunna komma dit på poäng, så vill man ju vara konkurrenskraftig när man är där då. Så målet är ju för mig att kvala på tid liksom, helt klart. Så det är 10.05 då. Så det skulle ju vara ett pers med 1500 delar från, ja, 2019. Och med tanke på hur det känns redan nu så här tidigt på säsongen. Så om jag håller mig skadefri och tränar på bra, så tror jag inte att det ska vara så svårt faktiskt. Ja, du känner dig längre fram i år än vad du gjorde av samma tidpunkt för ett år sedan? Ja, helt klart. Helt klart. Stor skillnad. Ja, Kajsa Kalén, du har varit rätt mycket i den här hallen. Ja, det har blivit några timmar här kan man säga. Vad tänker du om att det blir nya träningsförhållanden då? Ja, men det blir kul. Det förändrar inte, tycker jag, roligt. Hallen är mysig och så, men jag tror att vi alla mår bra av lite förändring.
Ja, du är längdhoppare. Berätta om dig själv. Berätta om mig själv. Ja, jag är 23 år. Jag har hållit på med friidrott i stort sett hela mitt liv. Började när jag var 4 springa jag omkring. Och så fastnade jag främst för längdhopp. Och har, ja, det har varit en väldigt stor del av mitt liv hela livet i stort sett. Och just nu så ja, är jag bland de topp främsta i Sverige i längdhopp. Och ska ännu högre såklart. Ja, du är där runt 6,50. Vad krävs det för att du ska ta någon? Det är ju inte mycket. Nej, det är inte mycket. Det är lite som krävs för att jag ska ta ett steg till. Men det är ju det steget som är svårast att ta sig från juniorvärldseliten, om man ska säga, till seniorvärldseliten. Det är väldigt många bra längdhopperskor i världen just nu, men det är kul. Du har ju varit över 6 meter några år naturligtvis och en bit över det, men sen tar det tid. Ja, det gör ju det. Man tänker att ja, men man är sådär 17-18 och slår pers med 2 decimeter varje år. Att ja, men det här kommer ju fortsätta göra hela tiden. Men sen, det funkar inte riktigt så. Det är svårare. Men knappt några centimeter hit och dit. Vad tycker du är dina egna styrkor då? Mina egna styrkor? Jag tycker framförallt att jag är väldigt bra på att se det positiva i vad som går bra i träningen. Jag tror att det är väldigt viktigt för att man ska kunna hålla på länge och må bra i det. Må bra är grunden till all prestation och allt i livet, skulle jag säga. Så när man bara tar en dag i taget, får pussla lite med träningen hit och dit, ta en dag vila extra om man behöver det och bara klappa sig på axeln för varje minsta seger. Nu står du ju inför en inomhussäsong här också. Vad tänker du runt det? Ja, jag har ju krånglat lite med ett ryggproblem i höst. Eller i stort sett hela ett halvår. Så vi har bara tagit det en dag i taget. Visste inte om det skulle bli inomhussäsong. Och bara det viktigaste är att jag ska hålla mig hel och frisk. Men nu så har jag gjort 2 tävlingar. Och är på rätt spår. Så jag behöver hoppa mer, men jag gjorde ett väldigt bra hoppass idag på träningen. Så mitt inomhus PB står i sig till, kan jag säga. Ja, har du någon sån här centimetermål? Ja, jag vill göra PB. Vill göra. Så mitt PB är 6,40 som jag gjorde förra året. Så det vill jag ta. Några speciella tävlingar som du ser extra fram emot? Det är inte jättemycket tävlingar inomhus. Det är så kort säsong så det blir nästan 5-6 veckor bara. Så kommer att göra kanske 2 små tävlingar till och sen blir det SM. Så där blir huvudtävlingen. Det är ju skönt att ha någon tävling här när man tränar grundträning under vintern. Men utemålen då när du kommer ut sen i grönskan på nya... Ja, då är mitt främsta mål att ta mig till EM. Så jag vill komma till mitt första seniormästerskap. Hur ser det ut med kvalgränser? Det är 6,72 eller 6,79. Jag tror 6,72. Och sen så är det ett rankingsystem som man ska samla poäng på olika tävlingar. Så då måste man ta sig in på bra tävlingar för att samla bra poäng. Men det spelar ingen roll. Jag ska ta det i alla fall. Jag ska komma dit. Du är sugen? Jag är jättesugen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.